Det finns faktiskt ingen vedertagen vetenskaplig definition av vad en ätstörning är. Vi har våra diagnoser av anorexi, bulimi som vi kan känna igen. Men en ätstörning skulle jag vilja säga är någonting som dels någonting som man kan märkas mer utåt, men också någonting som man gör som är mer, man märker mer inåt. Utåt är det ett, man skulle kunna säga ett beteende där man har någon form av stört ett beteende i form av kanske att man svälter sig eller att man har problem med hetsätning och kompensationsbeteenden, att man är väldigt upptagen av tankar kring mat och vikt. Men sen finns det aspekter av ätstörningen som är inte lika synliga men som är väldigt uppenbart för just den person som lider av en ätstörning, som till exempel en väldigt stark känsla av självhat, att man blir väldigt kritisk gentemot sig själv och man värderar sig själv väldigt mycket just utifrån de här tankarna om mat och ätande, så det blir någonting som verkligen tar över ens liv och blir väldigt dominerande på det sättet. När det gäller just frågan om vad en ätstörning beror på skulle man kunna säga att det beror på en mångfald av faktorer. Psykologiska faktorer, olika biologiska faktorer, olika samhällsmässiga, kulturella faktorer. Har vi försökt att uppskatta det här så gott det går på CATS, när vi har tittat på den epidemiologiska forskning som har gjorts, så då har vi kommit fram till ett rund antal av just 100 000 personer i Sverige idag som skulle lida av en kliniskt diagnostiserbar ätstörning. Men det som jag tror är väldigt viktigt att betona när det gäller just här med ätstörningar och könsskillnader är att det finns väldigt många som jag skulle vilja säga att det är förmodligen ett stort mörkertal av just män med ätstörningar. Att, män som har liknande problem kanske också har lite svårare att träda fram, för det kan betraktas mycket som en kvinnosjukdom till exempel. Men när det gäller ålder och då skulle man kunna säga att ätstörningar är ofta men inte alltid någonting som debuterar under tonåren. 13 till 30 år som är de åren som där man är i högriskzonen för ätstörningar, där man ser mycket ätstörningar. Men det är också viktigt att notera att det finns fall av ätstörningar bland betydligt yngre personer. Man kan se ätstörningar bland barn som inte ens kommit in i puberteten. Man kan se fall av ätstörningar bland personer som är till och med upp i 50-60 års åldern. Så att det är inte bara unga flickor och kvinnor som lider av ätstörningar, utan det finns också en ganska stor bredd.